Ja, men det är tragiskt att man på något sätt inte kan ha en meningsfull kärleksrelation mer än en väldigt kort tid innan det liksom brister. Jag heter Celine och jag fick reda på att jag hade borderline när jag var 21 år. Jag heter Rasmus och jag fick reda på att jag hade borderline när jag var 20. Jag heter Siri och jag fick reda på att jag hade borderline när jag var 18. Okej, vad är borderline? Så borderline, eller då BPD, är kallat på svenska APS, eller emotionellt instabilitetspersonlighetssyndrom, vilket är en sjukdom som gör att du känner känslor starkare och inte kan regulera de känslostormarna du får. Det är oftast någonting som har hänt som gör att man får sjukdomen. Något till exempel traumatiskt, eller ja, sen snöbollar är oftast därifrån och blir bara värre och värre. Det är oftast inget man föds med riktigt oftast. Men alltså, jag skulle vilja säga basically typ att man känner känslor flera gånger starkare än andra människor. Ja. Och att det är känslostormar. Och det finns liksom inget mellanting. Nej. Absolut. Ja, så det påverkar ju varje dag absolut i relationer. Jag menar det, om man kollar på när jag var liten och morsan var, du vet, 5 minuter sen och komma hem, då kunde jag få ett utbrott eller du vet, vad som helst. Om något går fel, några små grejer eller jag slår i tån, då kan jag få liksom ett bryta ihop eller det påverkar mycket. Jag har en av liksom kärnsymptomen som är att vara rädd för att bli lämnad och övergiven. Det är nog liksom den största utmaningen för mig och har varit också. Och samt också i liksom mer känslosvängningarna så blir det liksom inte direkt lättare. Nej, om man säger så. Nej. Nej, men verkligen så. Alltså det här med att bli lämnad. Och sen också en sak jag har märkt att när jag förklarar för andra så ibland så tar folk det väldigt bokstavligt att fysiskt lämna någon. Men ibland så behöver det inte handla om att göra slut eller att en vänskapsrelation tar slut, utan ibland, eller ofta, så handlar det om att man kan känna sig lämnad över när det inte är alltså ett avslut. Förstår ni vad jag menar? Verkligen. Alltså prioriteringar, om man känner sig bortprioriterad, om man känner sig hörd eller sedd. Att för oss är det lika med att bli lämnad. För andra är det lika med vad det egentligen är. Liksom. Alltså jag brukar tänka som att jag har ett alarmsystem som är trasigt. Så att även fast ingen kommer lämna mig så ringer det på högsta volym och bara du kommer bli lämnad. Ja, men det är om någon inte smsar tillbaks på 5 minuter så kan ju jag hela min värld fallera. Alltså, du hatar mig, du kommer lämna mig, ingen vill vara med mig. Ja men verkligen. Ja men i barndomen då var det väl, det var nog definitivt jobbigare då, för då förstod jag väl inte riktigt att det var något fel eller vad man ska säga. Och alla symptom hade väl inte utvecklats heller, det utvecklas ju över tid. Men det sociala samspelet blev ju väldigt svårt med jämnåriga. Ja, man kunde inte riktigt ha en stabil vänskapsrelation, så det blev alltid fel på något sätt. Så jag höll mig väldigt mycket hemma och då fick jag ju en väldigt stark anknytning liksom till familj och så. Då blev det jobbigt för mig att till exempel gå ut och träffa kompisar eller åka på skolutflykter eller så, för att då var det jobbigt att åka hemifrån. Nej, alltså just det här du säger med att man stannar hemma, det märkte jag väldigt mycket att jag alltid typ känt mig själv, eller så här, tyckt att jag har känt mig lat, för jag har inte orkat gå till skolan. Men för mig så har typ skolan inte bara varit skola, utan allting som har med det sociala samspelet att göra. Att mina typ känslor, alltså mina nerver går liksom i 100 hela tiden. Och sen också när jag var liten så var det mycket snack om ADHD och typ så här, depression eller hon har problem hemma. Alltså för det var väl så här, Celine bråkar med alla, Celine är stökig, Celine liksom hamnar i slagsmål, hon skriker, hon tar inte tag i liksom, hon gör inte sina läxor. Att man fattade liksom inte vad det var som låg bakom det. Utan det var antingen ADHD eller liksom, men hon har lite kaos där hemma liksom.
Men det var egentligen borderline. Jag har också ADHD men främst borderline. Liksom, fattar ni? Ja, alltså samma här. Det har också varit någonting sen jag fick min ADHD-diagnos. Alla bara så här, men då är det ju klart. Då vet vi vad som är felet. Ja, exakt. Och sen så när jag liksom pratade med andra som hade ADHD och de bara så här, nej, det där känner inte jag igen mig i. Så står jag där och bara, nej, okej. Är jag liksom ett UFO då? Ja, alltså, nej. kände mig helt galen. Och sen också när jag var liten, då var också det här med relationer, det var ännu svårare. Och det handlade också väldigt mycket om att jag vill ju så gärna liksom passa in, för jag märkte att det gör jag inte. Ja. Och då var det så här, om den personen favoritfärg är blå, min favoritfärg är blå. Tycker den om fotboll? Jag älskar Men det är fotboll. typiskt med borderline, man speglar den andra. Alltså, Det är ju det, man har en väldigt svag känsla av sig själv. Alltså identitetsmässigt. Ja, självbilden liksom ändras helt. Precis. Så det är ju svårt att liksom få en stabil grund när ens liksom självbild liksom varierar beroende Verkligen. på stund, period och Ja, dag. men det vet jag. Folk säger det till mig hela tiden, att jag har identitetskris var 50 minut. ja. För att ena sekunden då är det 100% träna, nästa är det 100% liksom någon sport eller klä sig på ett visst sätt, musik, sen är det hit, vänster, höger. Man speglar liksom de man hänger med totalt. Och det blir väldigt jobbigt sen om man är själv eller så, för då vet man inte vem man är. Nej, riktigt. precis. Då hade jag ingen självkänsla alls, jag visste inte vem jag var. Tappar man sig själv. Väldigt tidigt liksom. I princip hela min uppväxt isolerade jag mig själv. Och i skolan också. Jag hade liksom mina hörlurar och satt i hörnet, för att vilken sekund som helst kunde jag explodera. Och då kunde jag få något ilskeutbrott och börja skrika på allt och alla, eller springa iväg och börja böla eller vad som helst liksom. Så jag var bara tyst för det mesta och satt själv liksom. Att vara i skolan, det var fruktansvärt, för jag blev liksom känd i skolan som tjejen som antingen skriker eller gråter. Och liksom så fort jag kom innanför dörren i skolan så kollade alla på mig så här. Och jag var bara så här, okej, vet ni vad? Alltså fuck it. Ja, men gud det är synd att det ska vara så också. Ja, det är det. Och jag förstår ju liksom också andras perspektiv. För att det är klart att när man ser liksom en 13-åring som springer i korridoren och skriker. Alltså det är klart att man som själv liksom 14 tänker så här bara, okej, vad är det som händer? Så jag har verkligen full förståelse. Ja. Nej, verkligen. Nej, men det är någonting jag också verkligen känner igen mig i. Det blev väl att man blev lite, jag vill inte säga mobbad, men snarare kanske lite utfryst och lite så här, ja, men det blev väl bakom ryggen att någon alltid hade något att säga om. Men speciellt när man, är tyst 2 veckor, sen från ingenstans får något utbrott och börjar skrika på klassen för att de var lite för högljudda eller för att jag typ tappade en penna. Alltså, Men det är så intressant att ni säger detta. Speciellt det här du berättar nu. För att för mig så har det varit helt tvärtom. Jag ska väl säga att jag är en väldigt snäll människa. Jag har aldrig liksom medvetet mobbat någon eller fryst ut någon. Men jag har alltid lyckats bli missförstådd i skolan som mobbaren. Och inte den som är mobbad. För att jag har alltid varit beroende av vänner. Alltid haft så mycket kompisar. Men jag har bråkat med dem så lätt i och med att jag har sådana känslostormar. Så när man var sådana små vängrupper eller så här stora vängrupper kanske när man var liten och jag bråkade så himla mycket, då blir det att jag blir inkallad till rektorn för att Celine har mobbat eller Celine har fryst ut eller Celine var taskig. Att jag blev den här mobbaren istället. Men egentligen var det bara att jag ville alla väl, men jag kunde inte hantera mina känslor, så jag blev väldigt arg eller väldigt ledsen. Så det är roligt att, eller inte roligt såklart, men det är liksom intressant hur det kan vara på olika sätt, även om man är samma liksom typ av person. det är ofta så att de närmast den får tyvärr. De får ta smällarna. De närmaste, de man älskar mest. Precis. De får se grejer. Lida igenom det. Ja. Hur fick du diagnosen? Ja, det var en väldans process faktiskt. Det började väl där när jag var 15-16 när jag fick min ADHD-diagnos då. Sen satte de ju bipolär diagnos. Ingenting riktigt funkade och sen vid 18 års ålder då, så hamnade jag i ett ganska allvarligt maniskt skov. Du kan vara vaken i nästan 18 timmar, sova 2 timmar,
upp igen, var vaken 18 timmar, du blir jätteproduktiv, du blir sjukt pratglad, du blir karismatisk, självsäker, du blir Euforisk. jag blir extremt euforisk. Ja. Det är som att ren glädje 24/7 utan att behöva sova och vara jätteproduktiv. Det är som en superkraft. Och det kan vara jätteläskigt. Och sen i samband med det då så luskade de runt lite mer och du har ju definitivt det här också. Och satte diagnosen helt enkelt. Så det var väl flera års av missdiagnostisering. Nej, jag har alla diagnoser. Ja, du har alla. Jag har alla de diagnoserna. Det var väl på det sättet helt enkelt. Jag kunde också bli helt manisk, men det var liksom oftast korta intensiva stunder. Till exempel, alltså så här, jag liksom använde Klarna på ett sätt som man inte riktigt kanske ska göra. Alltså jag hade inte pengar, men jag liksom slösade så sjuka summor. Men det visade sig då att jag tydligen har borderline, alltså att mina typ höga är att jag kan bli manisk och att jag kan hallucinera. Det är när jag får ragen som de kommer. Då ibland kan jag se saker eller få för mig saker när jag är i de här höga känslorna. Ja. Men när jag inte är det, då har jag inte de symptomen. Det är det. Så det var tufft att få den diagnosen faktiskt. Fattar. Hur har det varit för dig? Ja, de började misstänka att jag hade borderline när jag var ungefär 14-15. Det har också varit inne väldigt mycket på bipolär. Att men hon är bipolär på grund av allt det här och det här. Och sen så har de sagt så här, fast vänta, men det kanske är borderline. Men vi vill inte sätta diagnosen för att hon har ju PTSD, hon har ADHD. Kan de liksom sammanspela så att det liksom är falskt alarm eller vad man ska säga. Men sen när jag var 18 då så sa jag okej, men nu får ni sätta er ner och alltså nu får ni ta tag i det här. Och då så fick jag min borderline-diagnos. När jag liksom satt och undrade, vad är felet på mig? Alltså jag undrat i hela mitt liv, vad är det som är fel på mig? Och när jag kom upp i ålder och liksom började läsa liksom så här, om jag mår så här, vad finns för diagnoser? Lalala. Jag började identifiera mig med alla diagnoser och kände igen mig i allting jag läste. Så när jag väl fick borderline-diagnosen så var jag så här, äntligen! Alltså det stämde in på pricken. Och alla andra runt om mig bara så här, nu makes the sense. Alltså så här, det här är ju du rakt av. Ja, jag vet inte, jag tänkte bara, det blir väl en till stämpel liksom på bingokortet. Och mamma hade ju också misstänkt det. Liksom. Hon har ju levt med en mamma som har borderline och sen en dotter med borderline. Så det var ju det var ganska skönt att bara så här få det klart. Och som du sa, att man bara, men gud, det är ju jag. Då kunde jag verkligen säga bara okej, men det är de här problematikerna jag har. Vad kan jag använda för färdigheter? Och man liksom kunde börja få hjälp. Hur har din diagnos påverkat dina relationer? Det har varit så tufft för mig. Och framförallt med att skaffa vänner och sen kunna bibehålla de vännerna. Och där kommer också in det här med att jag har varit så rädd att bli lämnad. Och sen även men bara svårt att liksom veta vem jag är i en relation till någon. Och att om jag blir vän med någon, då blir det liksom min favoritperson. Alltså, och jag älskar den personen, jag avgudar den personen, det är liksom mitt allt. Och om det händer någonting minsta lilla, då vänder det liksom totalt. Och blir motsatt. Det blir motsatt. Och att man kan jag kunde liksom gå över gränser för den här personen. Alltså liksom, jag kan ljuga för den, jag kan göra allt för den personen. Och det är exakt det som var typ problem också, för att alltså när jag väl älskar någon, alltså jag älskar den. Till döds. Och jag hade kunnat göra brutala grejer för den personen. Verkligen. Och problemet med det då är att det är inte alla som är så. Nej. Så när jag inte känner att jag får samma tillbaka. Alltså det är väldigt lätt så jag hade gjort så, varför jag inte du? Det betyder att du inte älskar mig. Exakt. Men det är för att vi är så. Ja. Det är inte... Det är ju normalt, men det tillhör ju inte det vanliga att gå över såna gränser för en annan person. Och då blir det lätt att man bara kastar, alltså så här, att man reagerar, man
men lämnar innan den hinner lämna. Verkligen. Eller skjuter bort den för att men den älskar inte mig för annars hade den inte gjort så här. Men bara för vi hade gjort så. Det betyder inte att det är det rätta att göra. Det är bara för att vi gör allting. Kanske för mycket ibland. Alltså jag har hamnat i 2 stadier. Antingen så lämnar jag innan den hinner lämna mig. Eller så agerar jag i impuls och i affekt. Och typ säger jättedumma saker för att jag blir så sårad. Det blir som att du skyddar dig på något sätt. För att du visste redan att de skulle lämna. Så då beter du dig på så sätt att de kommer det. Och det värsta med det är ju att man är fullt självmedveten om det man gör. Och om det kan ju sträcka sig från att man är taskig eller säger något elakt till att man gör något väldigt elakt. Det kan ju vara allt från att vara otrogen till att vad som helst egentligen. Medan man är självmedveten om det. Vilket i mångas öron kanske inte det makes inte sense för många. Det vi har i vårt huvud, vi gör det till verklighet av våra handlingar. Något jag brukade göra tidigare, det är att jag testade personen i olika situationer så att jag vet hur den, alltså jag nästan inte skapade drama, men jag var så säker på att den här personen kommer lämna mig och jag måste nu testa ifall det stämmer. Och det låter ju så sjukt och så desperat. Men det var ju liksom bara en så stark rädsla av att bli lämnad och jag agerar verkligen i panik. Och det blir ju jätteproblematiskt för både mig och den personen jag liksom gör det här mot. Så det var också någonting som verkligen kostade relationer för mig, att jag kunde göra det. Det känner jag igen mig. Alltså jag kunde tidigare, om jag blev, det kunde ju grunda sig i någon skitgrej som att de bara verkade off någon dag. Och då kunde jag typ skapa ett Tinder-konto för att de skulle se det och sen se om de skulle stanna eller inte. Och det är ju sjukt, det är jättekonstigt liksom. Men på något sätt så rättfärdigar jag ändå det i mitt huvud. Och det värsta är ju att jag är ju självmedveten om att det jag gör är fel och måste sen leva med konsekvenserna över att ha sumpat en relation, över att ha sårat personen, över att ha sårat mig själv och liksom, allt det där. Men i stunden är det ju inte så man tänker. Det är ju, det blir en panik på något sätt. Och efter jag har fått ett utbrott av något slag och jag väl har lyckats lugna ner mig, då blir jag istället ett vrak. Och jag tycker jag tycker på riktigt att jag typ inte förtjänar någonting längre, för att jag bara tänker, vad har jag gjort nu? Vad är det jag har gjort nu mot den här människan? Och allting bara faller på plats. Det är nästan som att under ett sånt här utbrott, alltså jag är inte mig själv. Alltså det är som att jag helt plötsligt hamnar i en fantasivärld. Man ser jag ser liksom svart, rött. Alltså, och jag gör liksom så sjuka grejer. Så sen efter, alltså ibland har jag velat skada mig själv efter och har gjort det för att bevisa till den andra personen. Jag vet att jag gjorde fel. Alltså jag ska straffas för att jag vet att det är fel, det jag gjort. Alltså verkligen. Verkligen. Och det skulle jag säga är bland det värsta, kanske med just diagnosen eller när det kommer till sådana här känslosvängningar. Att veta att jag har tagit ut det här på en annan människa. Jag har skadat en annan människa på olika sätt, alltså psykiskt eller så. Och de här skuldkänslorna som liksom äter upp en. Jag skulle säga att det är nästan värre än själva utbrottet. Och man känner ju inte igen sig själv. Det är det som är så läskigt, att liksom inte kunna lita på sig själv. Och jag har förlorat så många vänner längs vägen. Och det är en väldigt stor sorg jag har. Och jag har också haft vänner som har sagt till mig rakt i ansiktet att Siri, det går inte att vara vän med dig. Ja, jag tror väl att den absolut längsta vänskapsrelationen jag har haft är typ 5 år. Och då ska vi inte säga att det har liksom varit 5 kontinuerliga år. Det har varit typ 2,5-3 år där vi inte har snackat alls för att jag liksom har betett mig helt knäppt och det har varit stora avbrott i den liksom vänskapsrelationen, men det är ju total förödande för relationer i alla former egentligen. Ska jag vara riktigt ärlig tror jag inte jag har haft ett förhållande längre än 6 månader någonsin. Ja, och det säger väl sig själv, det säger ju sitt liksom. Men det är svårt. Ja, nej, men det är jättesvårt och det funkar oftast inte. Och på senaste har jag liksom kommit till insikten att
för tillfället kan ju inte jag ha en romantisk relation med någon. Och det är bara sanningen av liksom min situation, tyvärr. Ja, men det är tragiskt att man på något sätt inte kan ha en meningsfull kärleksrelation mer än en väldigt kort tid innan det liksom brister. Ja, på grund av någonting man liksom inte har valt själv. Nej, Så. jag förstår. Jag har en pojkvän. Vi har varit tillsammans i 3 år idag faktiskt. Oj! Jag vet, tack så mycket. Jag är jäkligt stolt. Så det finns hopp, säger jag dig. Men det har absolut inte varit helt friktionsfritt. Nej. Det har varit riktigt tufft. Första typ 1,5 åren, det var helt sjukt. Vi bråkade jättemycket, eller jag bråkade väldigt mycket, och jag var helt liksom i känslan att han kommer lämna mig, han kommer vara otrogen eller sånt, och jag hamnade också i att jag är inte tillräcklig. Jag är inte värd att älska. Och då så sa jag till honom att vi kan inte vara tillsammans längre. Jag är galen, du kan inte vara med mig. Och när han då började säga emot sig, men Siri, jag vill vara med dig, jag älskar dig. Och han har lärt sig att i mina starka känslor och när jag liksom agerar i affekt, så stannar han kvar och bara låter mig vara i de känslorna och tar emot det på ett väldigt fint sätt. Och utan honom så vet jag faktiskt inte om jag någonsin hade trott att det ens går att älska. Det är jättemycket med mig, och det har jag sagt jättemycket till andra som inte tror på att man någonsin kommer kunna hitta någon. Ja. Min förra relation, jag trodde ju att att vi skulle gifta oss och så, men alltså allt ni kan tänka er släppte jag i mitt liv för honom. Inte för att han bad mig, utan för att jag var så beroende av honom. Så att jag liksom ville släppa allting, för jag ville bara ha honom. Vilket ledde till att jag tappade mig själv helt. Jag blev mer sjuk. Jag blev mer... Alltså, han blev som typ det här kommer låta jätteäckligt, men han blev som en pappa nästan. För att jag blev som en liten bebis som var beroende av bröstmjölk. Eller så här, jag behöver liksom bli matad hela tiden. Och det gick inte till slut. Och jag har, vad jag traumatiserat den killen. Alltså jag tror jag typ... Alltså jag gick och tänkte i slutet av vår relation, jag har förstört honom. Och jag har förstört mig själv också. Och vi förstörde varandra. För... man blev lite borderline själv om man är med någon som har det. Och det blev ju så att han fick också sådana tendenser. Och det funkade bara inte, så jag liksom kände jag måste jobba på mig själv. Och jag ska inte träffa någon. Jag ska inte committa mig med någon förrän jag känner att jag bara behöver mig själv. Ingen annan. Ja, nej, men det är någonting jag reflekterar ganska mycket över. Jag har nog absolut inte varit en ängel i alla situationer överhuvudtaget. Motsatsen till och med skulle jag vilja våga påstå. Nej. Det har vi nog alla. Jag har absolut haft mina tendenser varit extremt avundsjuk. Den är svartsjuk, avundsjuk. Den är så svår. Ja, jag är ju absolut kunna liksom skuldbelägga folk över min svartsjuka och så. Det är någonting jag måste tyvärr leva med idag. Men ja, det var det. Det har inte funkat bra i alla fall. Men du är väldigt självmedveten. Det är vi alla. Det är det som är problemet också kanske. Ja, tyvärr. Ignorance is a bliss. Nej men nej, men typ alltså. Ja. Nej men det har blivit väldigt dåligt och destruktivt liksom från båda hållen. Och sen tror jag också att det på något sätt är en form av självskadelsebeteende från min sida. Att jag kanske på något sätt tänker att jag inte förtjänar riktigt att bli älskad eller liksom omtyckt till och med. Därför söker jag mig till någon som kanske är våldsam liksom verbalt eller fysiskt liksom. Men det är ju någonting jag har jobbat ifrån liksom nu, men ja. För mig så jag har märkt att jag känner mig otrygg om en person är bra. Så var jag det blir verkligen. Så sjukt obekväm och otrygg. Och alltså jag har alltid sagt att liksom min typ kärlekspartner, jag alltid pratar om den som att den ska vara besatt i mig. Jag ska vara besatt i den, det ska vara passionerat.
För att jag typ så här, jag behöver hela tiden stimuleras. Alltså jag suger mig till det. Alltså jag kan inte behärska mig. Nej, det, röda det flaggor, jag så. springer dit. Ja. Men istället för att springa åt andra hållet, alltså röda flaggor, jag springer dit. Tyvärr. Ja. Vad får du för reaktioner när du berättar att du har borderline? När andra möter mig, då kan de egentligen så ser de ju inte mitt riktiga jag. Och eftersom jag anpassar mig till dem så kanske inte, då märker jag ofta som inte att jag har borderline. Så när jag säger det, de bara, va? Men du är inte alls sån, eller du är inte alls så. Man bara, jo, jag bara fejkar för att du ska tycka om mig typ. Alltså så. Sen är jag också väldigt öppen allmänt med att jag har borderline, alltså offentligt på olika medier och så. Och då får man ju höra allt från ditt psykfall, din manipulativa, din narcissist, du är helt galen. Och oftast när folk väl har märkt att jag har borderline, då får man höra, alltså du är ett psykfall, du förstör mig, du förstör människor, du är hemsk, du är psykopat, du är sociopat. Ja, definitivt. Jag menar, antingen är det här att man är psykfall eller narcissist eller så får man ett sånt här svar. Oh my god, det har jag med. Typ så här, självdiagnostisera sig. Man bara orkar inte. Alltså så här, men jag vill inte höra det liksom. Nej, det har du liksom inte. Alltså jag fattar inte varför det har blivit en sån här grej att man ska... trend. Att det har blivit en trend att alla ska ha... Jag har också känslostormar. Ja, man bara nej. Det här är en totalt detrimental liksom, sjukdom som påverkar varenda aspekt av ditt liv. Det är inte lite gulligt och lite... Alltså, så här, alltså, det är inget du vill ha. Så oftast när jag pratar om liksom, mental ohälsa eller liksom, sjukdomar och sånt, alltså jag brukar inte... I alla fall privat med personer. Jag brukar inte prata om det alls. För att då blir det någon form av tävling liksom, med vem som har det jobbigast. Oj, man är så här, man bara, men lägg ner. Alltså, jag orkar verkligen. Jag vill inte höra det. Alltså, varför sitter vi här och ska jämföra liksom? Ja, men folk tror väl att man är manipulativ och så, kanske för att det är det de har fått höra. Och sen, det är så brist på kunskap. Ja. Sen tror jag också att det har mycket med att göra, alltså sociala medier. Om jag ska vara helt ärlig. Alltså från så här med, framförallt med kanske TikTok och så mellan typ 2020 och 2022 varenda jävel under liksom himmel och jord hade bipolär och schizofreni och man är typ så här, men det är som ADHD. Nu är ju alla experter med ADHD. Alla har ADHD, du är 2 år ADHD. Ja, men exakt. Om du tycker om den här färgen är det för att ADHD. Jag kan inte sitta stilla. Jag har så mycket ADHD. Man är så här, och sen, det finns också en annan aspekt som jag har tänkt på. Från den bakgrunden jag kommer ifrån och utländsk förälder och så vidare. Från den sidan av min familj och min släkt. Herregud, det finns absolut inte några diagnoser. Och när jag försöker liksom förklara, men jag funkar så här, då är det nästan, alltså, jag är inte som alla andra. Och jag behöver inte samma redskap som andra. Jag behöver andra former av redskap för att kunna klara mig. Det är bara så. Och sen att det finns en diagnos, det finns ju en anledning. Det finns ju forskning. Alltså, om man röntgar vår hjärna, alltså det finns ju typ, vissa delar av min hjärna kan man ju se på röntgen att de är avstängda. Det funkar inte på samma sätt som andras hjärnor. Vad kallar man det då? Och så här fysiska sjukdomar som man kan se på röntgen, det finns. Det finns på riktigt. Det finns. Psykiska, nej det finns inte. Nej. Men snälla någon, alltså, jag blir så irriterad. Det är så alltså, det tyder bara på så mycket okunskap att jag blir arg. Jag skulle inte säga att det kanske lilla gnutta liksom positiva, i alla fall för mig personligen, liksom täcker upp för resten. Så personligen skulle jag inte säga att det finns något positivt med sjukdomen. Så det är liksom oftast väldigt många år av total kaos till ännu fler år av liksom terapi för att sen kunna hantera sjukdomen, alltså leva med den, inte liksom du måste lära dig att hitta färdigheter liksom för att klara vardagen. Ja, men precis. Och därefter typ kunna leva normalt. Så jag skulle väl inte säga att det är jättemycket positivt egentligen. Nej. Så. Men det alla har ju olika upplevelser. Så. Alltså jag skulle verkligen säga att på grund av att vi har
så pass starka känslor. Så när vi väl älskar någon och när vi väl har liksom positiva känslor, då är det så starkt. Och vi med borderline har, eller i alla fall, jag kan prata utifrån mig själv, men jag skulle också säga att personer med borderline har väldigt mycket empati för andra människor, och vi är väldigt lojala vänner och vi är trofasta. Det är liksom en ganska färgglad diagnos. Det finns ingen som kan älska dig som någon med borderline. Verkligen. Alltså, typ så här. Min pojkvän bara. Ja, exakt. Sen finns en annan grej också jag tänker på, som om jag är med någon som har borderline, jag vet vad den känner. Alltså den visar det. Alltså så här, jag har aldrig kunnat liksom umgås med någon och så blir jag sur och så håller jag det inom mig och fejkar det helt. Utan man märker på mig. Jag är jättetydlig med mina känslor. Jag visar vad jag känner med mina känslor utåt. Folk På gott och ont. Ja, exakt, på gott och ont. Men att det blir att, hur ska jag förklara, att alltså, jag är tydlig. Jag säger vad jag känner. Jag visar vad jag känner. Hur mår du idag? Jag har ju mått väldigt dåligt. Men idag mår jag bra. Det är klart jag har dåliga dagar. Jag mår dåligt nu också då och då. Men det är liksom... Nu är det normalt dåligt. Så jag är lika mycket glad som jag är ledsen. Fattar. Så kan vi säga. Du då? Jag har varit i en period nu där jag har känt extremt mycket självhat och jättedålig självbild och jättedålig självförtroende på ett sätt som har nästan varit obehagligt att känna. Men just de här senaste dagarna har varit mycket bättre. Det beror på vilken dag man frågar den på. För att man kan hela ens världsbild, hela ens bild av allting, så kan ändra från sekund till sekund. Och ens uppfattning. Ja. Jag skulle säga lite samma. Alltså, det beror på vilken dag du frågar mig. Det skiftar ju väldigt mycket. Men generellt sett så skulle jag säga att det är mycket bättre än vad det har varit. Tidigare så har det varit jättetufft. Jag har också haft depressioner. Och det har varit väldigt mycket självhat. Och är fortfarande. Och det är väldigt svårt att leva med den här diagnosen. Men jag har lärt mig väldigt mycket. Och trots att jag har väldigt starka känslor idag också, när de här känslosvängningarna kommer, så kan jag hantera det på ett mycket bättre sätt än vad jag kunde tidigare. Så jag tror att det är det som verkligen har gjort skillnad. Det som jag faktiskt känner har hjälpt mest, det är faktiskt DBT:n. Ja, DBT:n har varit livsavgörande. Ja, den terapin. Kravet för att kunna gå DBT, det är väl att ha borderline. Ja, precis. Och det är ju dialektisk beteendeterapi. Så då är det liksom gruppterapi och enskild psykolog. Och så får man ju gå där i gruppen, lära sig liksom färdigheter för hur man ska hantera sina känslor. Nu ska vi svara på era följarfrågor. Hur hanterar man bäst när ens partner får episoder? Min kille har BPD och sårar mig ofta. Gå därifrån. Helt enkelt. Alltså låta personen få sitt känsloutbrott och inte ta det personligt. Och så sen prata om det efter, för att i stunden det kommer inte hjälpa någonting. Det kommer bara elda på, det kommer göra bråket eller utbrottet liksom större än vad det är. Det är större risk att såra varandra. Precis, det kommer antagligen bara säga saker som inte menas. Så det är mycket enklare sagt än gjort, men det är antagligen det bästa i situationen. Det värsta man skulle kunna göra för mig, det är att bara gå därifrån utan att säga någonting. Men om det är så att man verkligen känner att jag behöver gå härifrån, jag klarar inte det här mer, då någonting som funkar för mig, min pojkvän, det är att han säger att Siri, jag kommer gå nu, jag kommer vara borta i 10 minuter, jag kommer komma tillbaka, jag älskar dig, jag bekräftar dig, jag validerar dig. Eller om du bara ska utgå från generellt vad som funkar bäst för de flesta personer jag har träffat i alla fall, att försök bara att visa att du förstår och lyssna, och inte försök ifrågasätta eller lösa någonting. Nej, vad finns eller, där? ja, för då blir det lätt att man triggas igång. Okej, den förstår inte mig, eller jag får inte känna så här, eller jag är konstig, eller jag överdriver, eller whatever. Liksom. Absolut. Vad är era dummaste triggers? Något ni tycker är skrattretande? Att det liksom är ens trigger då, antar jag. När någon inte väntar på mig när jag har knutit skorna. Det är så, för att jag bara så här, jag väntar alltid på alla som har knutit skorna. Och om någon inte väntar på mig när jag har knutit skorna, då blir jag bara så här, ursäkta, du går ifrån mig nu. Det är någonting som kan trigga mig väldigt mycket.
Jag har en lite omogen grej kanske som har följt med mig typ hela livet. Jag kan inte ta kritik. Vare sig om det är konstruktiv kritik. Konstruktiv. Eller alltså så här, jag har problem med det hela mitt liv. Bara typ en lärare skrivit en kommentar. Alltså på ett prov eller en text. Jag känner mig så dålig så det finns inte. Om någon bara så här, du Celine skriver jättesnällt till mig. Hade du kunnat tänka på det här nästa gång du gör... Den här personen säger alltså underliggande, du är så jävla jobbig, kan du försvinna i mitt liv? Jag försöker snällt putta bort dig från mitt liv, men jag vill inte säga det med raka ord, så jag säger det här istället. Det blir så. Nej, alltså om vi snackar bara så här, vad som kan få mig liksom flippa ur rent så, det kan ju vara alltså något jättevardagligt att någon går för långsamt. Alltså, nej men alltså på riktigt, det är så här, om jag går liksom på T-centralen till exempel och någon framför mig liksom inte går tillräckligt snabbt, alltså nu har jag ju kommit så pass långt att jag inte får liksom ett flipp, men alltså där och då kan jag ju genuint känna att nej, alltså, det blir lite vulgärt där kanske, men alltså jag får ju liksom, då kan jag få jättebrutala, jättehemska tankar liksom som är bara vilja skrika eller liksom putta, slåss och förlåt att vi så. skrattar. Nej, det är okej. Jag tycker det är kul själv. Vad för tips skulle du ge till någon som nyligen blivit diagnostiserad? KDBT. Ja. Nej, men det... Ställ dig i kö direkt, försök fixa det så snabbt du kan. Ja, gå till DBT, 100%. En grej som hjälpt mig, våga lära människor hur du fungerar. Våga berätta om din diagnos och våga typ ta med rätt förvarna, om man säger så, eller i alla fall tala om för andra och ge andra chans att förstå dig. För att i början var jag så här, jag skäms lite. Det var lite jobbigt, nu kommer folk få en annan bild av mig helt plötsligt fast de har känt mig i 10 år. Men det som hjälper mig mest är att jag faktiskt gett andra en chans att förstå vad borderline är och hur jag funkar. Så att du inte känner någon skam eller liksom så, tänker jag. Ja. Kan man bli av med sin diagnos? Alltså den där är ju lite svår. Alltså, man kan ju minska liksom symptomen, liksom kriterierna. De kan ju bli bättre med åren och sen komma tillbaka. Så det är väl liksom båda och svårt. Ja, det alltså, finns varken ett klart ja eller nej svar på den. Alltså det är lite skumt för att i Sverige på senaste har de ju börjat med det här att man kan avskriva diagnoser om det inte längre är ett problem med vardagen. Så jag hade ju autism när jag var mindre, men problematiken med det försvann, så nu i min journal står det så här, autism i barndomen. Jätteroligt faktiskt. Nej, men, så de har ju skrivit bort den diagnosen, så jag menar det är väl kanske tekniskt sett möjligt, men du kommer ju fortfarande alltid ha sjukdomen. Alltså det är ju, du kommer alltid behöva använda de här verktygen du har liksom fått genom DBT. Det är så, Alltså man får ju liksom lära sig att leva med diagnosen och hitta verktyg. Är det skillnad på killar/tjejer som har borderline? Jag tror faktiskt att som kille blir det, och har den här diagnosen, blir det ett extra lager, så att säga. Det är ju inte en rolig diagnos redan från början att ha. Nej, men 100%. Men det blir mer liksom stigmatiserat som kille. Ja, jag menar, jag tror aldrig jag har hört någon annan kille som har sagt att de har liksom nej. BPD. Jag menar, jag träffar många tjejer som har det, men det är ju en ovanligare diagnos liksom hos killar, rent så. Det tas liksom inte upp. Nej, precis, samhället är liksom byggt på att men exakt. Man faller lite mellan springorna kanske där, och det är också det där stigmatiseringen som alltid finns, att killar men inte på det sättet ska visa känslor på samma sätt. Machokulturen. Ja, men det blir ju en form av liksom machokultur kring det. Och då när en kille som har BPD agerar på vissa sätt, liksom har de här känslodalarna och topparna, då blir det väl kanske att man istället, om man har en dålig dag och är ledsen, att man omvandlar det kanske till ilska istället, för att det känns mer naturligt för en kille. Men jag vet inte riktigt. Alla känner väl olika så, men
men jag tror just med just en personlighetsstörning så blir det, ja, men det blir ett extra lager av lite mer komplext. Ja, vad jobbigt. Så, Ja. Fy Ja. alltså. Nej, men så det är väl... Alltså det är någonting jag sitter och typ triggas av varje dag, även om inte jag är kille. Så jag ska inte lägga mig själv som offer. Men jag alltså är så fruktansvärt arg. Jag har sagt detta, alltså om inte min framtida man, om liksom han gråter framför mig, jag kommer tycka han ännu mer manlig. Ja. Jag har alltid sagt det. Ja. För alltså så här, jag tycker det är så skämmigt. Och jag tycker det är så alltså ointelligent att sitta och säga att bara för att du är en man att du inte ska visa dem. Alltså det är helt sjukt. Ja, det är sjukt. Nej, men det är ju, alltså jag menar det, nu ska jag inte sitta här och låtsas som att jag är någon så här jätteoffer av något, du vet. Men du blir ju offer på ett sätt. Ja. Ja, Alltså, det är ju som det är. Ja. Nej, men jo men absolut. Jag menar det är ju stigma runt mental ohälsa just för män. Och det kan man ju också se liksom på siffrorna. Siffrorna. Suicidal liksom, jag menar det. Så det är ju klart, det är någonting som behöver pratas om betydligt mycket mer. Trevlig pratstund. Ja, jättetrevligt. Ja, det var väldigt fint att få prata med er och få höra liksom era upplevelser. Och det är väldigt bra gjort av oss och viktigt att vi liksom pratar om det här. Och att liksom få fram att även fast vi kanske inte kan kontrollera vad vi känner, så kan vi kontrollera hur vi agerar ut över våra känslor. Och sen en grej som också jag vill att ni ska försöka, även om det är typ det svåraste som finns. När ni får en episod, alltså glöm inte att liksom det är väldigt få personer som hade orkat leva i er kropp. Så att man inte glömmer det. Alltså så.